bästa är att, jo, att känna sig trygg, att få gå i skolan och att träffa så många fina människor. Det är det bästa med Sverige. Det som gör mig mest ledsen är att allt som händer, både här för mina kompisar och i Afghanistan för deras familjer, för hemlandet alltså. Att varje dag krig, bomber, det gör mig så ledsen, verkligen. Jag ger inte ord att beskriva det här. Och sen att träffa vänner som har avslag, som har ingenstans att bo, som är hemlösa. Vänner som har tappat hoppet. Det är de saker som gör mig jätteledsen. Väldigt, väldigt ledsen. Jo, att vara i bibliotek som inte fanns i hemlandet. Att vara i bibliotek, sitta och läsa böcker. Det är någonting jättebra.